I det uppgiften så tar jag först och tittar på exponenten 2 och tar hand om den så att jag får 2 i kvadrat, det blir 4. X i kvadrat, det blir x i kvadrat, lika med 4 niondelar. Sedan så tar jag och dividerar med 4 där, dividera med 4. Och då får jag x i kvadrat, lika med 4 niondelar genom 4, det är detsamma som en niondel. Och sen då så får jag att x är lika med, och då måste jag tänka efter lite grann. Ett tal som gånger sig själv ska bli en niondel. Så det jag ska räkna ut, alltså det är plus minus roten ur en niondel. Ett tal som gånger sig själv blir en niondel. Och då ser jag efter lite funderande att det blir en tredjedel. Därför en tredjedel gånger en tredjedel, det är detsamma som en niondel. Så där har jag mitt ena svar. Eller om jag vill så kan jag skriva x1 lika med en tredjedel och x2 är lika med minus en tredjedel. Så det där är mitt alternativa svar.